Idag sitter jag här med Molly som ni såg i en förra video om ni blev ni här. Och nu är ni säkert var vi sitter någonstans. Jo, vi sitter ute i detta sköna väder. Ja, vi sitter på min balkong här, eller vår balkong. Och så förlåt att det blir så här ljust i bakgrunden, men vi hittade faktiskt inget bra ställe att sätta kameran på. Men nu fortsätter vi. Vi hade tänkt prova de här. Den här. Och det är så här risigt. Ja, det är så här. Det står så här på den. Vaniljglass av ris är strut med choklad ryppel med topping av choklad. Det är så här mjölkfri, laktosfri, sojafri, vad heter det, glutenfri. Ja, alltså det är sjukt. Det är så himla mycket. Alltså ja, den ser i alla fall ut så här. Vanligt liksom. Ja, gud vad konstigt den ser ut. Nej, det är bara kexet som ser helt konstigt, men alltså det här ser helt vanligt ut. Okej, okay, nu smakar okay, vi. 1, 2, 3. Smakar vanligt? Nej. Nej. Vad konstigt det smakar. Alltså. Det kommer choklad här. Alltså det var. Nej, det får hålla. Den var ganska god, men man tröttnar på den. Alltså jag orkar typ ingenting. Jag orkar typ bara här. Okej, 1, 2, 3. Hård. Jag vet inte, det ska vara hård. Men... Vänta, så ska vi se om det är typ något här nere. Mm. 1, 2, 3. Ja, jag har choklad nere som det brukar vara. Mm. Det är i alla fall bra. Det här är majsvåffla! Det här är majs! Det här var flamma. Vi läste på packningen. Den här var äcklig, men... Det är majs. Det här är... Alltså, det här är verkligen äckligt. Två delfiner av... Fem. Ja, och jag ger 3 delfiner. Eftersom... Det var ganska god, men... Glassen var inte god. Alltså, glassen var inte jätteäcklig, men chokladen var den godaste. Uh-huh. Och rådet var inte jättegott eftersom det var gjort av majs. Och jag gillar majs, jag älskar verkligen majs. Men inte det här rådet. Inte på en glass. Makan för sådär. Och inte ris. Nej, fy. Vad är, man känner smaken av riset. Och majsen. Alltså kom igen. Så, den här var inte jättegod glass. Så köp inte den om ni inte tycker om majs och ris. Annars var den helt okej. Men den var inte äcklig. Tack för att ni kollade på den här videon. Prenumerera om ni inte gör det. Ni får gärna... Jag vet inte. Gilla videon. Ha det gött. Hejdå!